Ja, det var ett litet snabbstopp här på Bahamas också. Och ja, här ser man inte så mycket, utan det är ena terminalen på flygplatsen. Sen är det bara parkering och så här. Men det är ju riktigt regn. Och det är i alla fall klarblå himmel som ni ser. Och soligt, och man kan ana lite palmer här och där också. Så nu ska vi vidare till Miami.